V75 andra avdelning handlar nu om. Ekipagen kommer här ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. Stoppen har gått ett Irwin invändigt, försöker att ta emot utvändiga nummer 2 Waffle. Ett Irwin, 2 Waffle kör stentufft här inledningsvis med det nummer 1 Irwin som lyckas försvara täten. Där utvändigt har vi nummer 2 Waffle. Och så är det i rygg på ledaren 10 Harry K. Galopp har vi haft för nummer 3 Copacabana Banana. Så galopperar också en häst på innerspår, det är nummer 12 Ronson Face. En felfri och i täten nummer 1 Irwin som börjar 500 meter på 1.10,2. Har 10 Harry K i sin rygg. Sedan följer 2 Waffle där invändigt. Vi har längre ner sedan i andra spår jobbande som första häst nummer 8 Star och Leonardo följd av nummer 7 Global Unlimited. Tittar vi längre ner sedan i tredje par utvändigt 6 Varensia när vi ska ut på den sista bortre långsidan. Sedan 4 Cool Grind the Craze som byter ut fjärde in mot tredje par utvändigt i spåren 6 Varensia. Sedan har vi invändigt läge återkommande nummer 12 Ronson Face avslutar. Det gör 9 High Colors. Upp här till kilometertiden för 1000 meter för ledande nummer 1. Irwin Steel börjar varvet på 1.13,5. Då är det nummer 7 Global Unlimited som påbörjat avancemang via tredje spår. Får svar av nummer 8 Star och Leonardo här inför slutsvängen. 1 Irwin leder. Där bakom 10 Harry K utan lucka 8 Star och Leonardo är först utvändigt. 7 Global Unlimited kommer det snabbt här via tredje med det nummer 1 Irwin som leder. 1 Irwin, 10 Harry Kohl väntar på luckan i tredje spår nummer 7 Global Unlimited med nummer 1 Irwin som leder. 8 Star och Leonardo finns utvändigt. Här kommer 7 Global Unlimited mitt i banan och går snabbast. 7 Global Unlimited går med framar och kopplar ett grepp på 1 Irwin och Kim Oberg kommer att vinna V75s andra avdelning. Nummer 7 Global Unlimited. V75-2 vinner ju Global Unlimited. Tränare av Svante Båt. Här kommer Kim Oberg! Tack så mycket! Grattis Kim! Tack så hemskt mycket! Osannolikt bra va? Ja, han var ruggigt bra idag. Det var lite, jag tyckte det började fel, men sen det var tur att vi kom ner i andra ytter så vi fick vila lite. Men han kändes fin idag. Mm, det var ju en tuff fest att slå där framme också som satt i ledningen. Ja, precis. Jag tyckte han avväpnade han ganska enkelt ändå på upploppet så bra som den är. Jag behövde liksom inte trycka ur han allt ändå kändes det så. Nu har du tagit 2 raka tillsammans med honom. Ja, det är jättekul att jag har fått chansen på den här fina hästen och det är så underbara ägare på honom. Jag tycker det är så roligt att få köra hästar åt dem också. Vad säger du om honom annars? Vad är det bästa med Global Unlimited? Alltså han är ju otroligt bra. Liksom. Han är lite trög och så, men det känns ändå som att han gör det han kan. Idag var han lite vinglig och valpig. Jag hade ingen riktig kontroll på honom ibland kändes det som, men han är otroligt bra. Nu kan jag vara ute på djupt vatten här, men är detta första Jägersro-segern? Jo, det är det nog. Extra bra ju. Ja, på V75 och första loppet för mig i år också. Det var skithäftigt. Härligt Kim, jättegrattis. Tack så hemskt mycket. Det är Kim Oberg som styr Global Unlimited till seger. Svante Båt tränar. Vi har vinnaren i V75-2.